Hej alla tittare och välkommen till min Let's Play-serie där jag spelar Bulletstorm Duke of Switch Edition till Nintendo Switch. Och vi ska fortsätta där vi var senast. Ja, det här är några riktiga bästar här. Nu ska jag sikta på de mer känsliga ställen. Aj, aj, aj. Gick inte som planerat. Ja, kan man inte skippa det eller? Det här är en av de mest tuffaste fienderna i spelet. Faktiskt. Ah, ja, tur att den där tunnan med explosiv fanns i närheten. Över ammunition. Ser hur mycket jag kan behöva. Ska jag verkligen chansa på det där? Ah, ja, M. Doors on the fritz. Shit. Nu blir det invasion här. Det gäller det att vara uppmärksam. Give him hell.
en helikopter i närheten, hör jag. Här rasar det mycket. Kom igen nu. Hur många är ni egentligen? Oj, det var för dyrt. Oj, här dyker det upp massvis. Fick dig. Gentleman doesn't scratch and tell, but I'm no gentleman. I am. Oj, nu dyker upp en riktigt stor bäst. Oj, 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 där blev det verkligen blodigt. It's a murder party starring the king, baby. Oj, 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 det blir rolig, duk. Place is built like crap. Old buildings falling apart. No. Something caused that. Something big. Trishka, any ideas? Got a hunch. Just hope I'm wrong. Behöver fylla på med ammunition. Se här. Nej, jag tycker det räcker med ammunition där och tar återkommer senare. Internal logic indicates a low probability of survival.
That fucking computer in your skull needs some antidepressants. It's jammed. Can you get us out of here, Gray? Wrong name, but almost friendly. Och där så avslutar med den här videon, så får vi se hur det går i nästa avsnitt. Vi ses på återseende, tittare. Hej då!